怎么说？就把顾客的朋没有他，就当年给他说来的。
Ja, i militärtjänsten är jag kan tänka mig till Kanada. Investment som maktens är och så vidare. Att hitta på en annan sida för jag har så då tror jag samlar sig det på jag kan i militärtjänsten kan det man kan läsa men något det man alla då så det la väl på det är som en tavla Maria, visa per interview laga jo kan thang ve te re le ka hom kan dam lo ta ta ka ron su tha te ka lo shi kha Delhi ai emergency te kan lu ya tam ve na te ka dong le ya Delhi ya kha kan lu ya in ve na hun ron nong tha ka men tha ka chu lo te no nakira an te chu me lo de ole ma sorry ka me ko Yeah.